Det bilarna har varit ute och bränt lite grann. Jag har varit incheckning och är det fortfarande bort emot den lilla blå hangaren. Och vad som händer mer, det återkommer jag snart in. Det var en riktigt skön background och speciellt idag en lördag som den här. Jul! Och ta det lugnt. Jag har inte kollat på dig, men jag har inte kollat på dig. Dessutom har vi faktiskt fått hit resten här. Det är en stor avslagning på golv. En värstlig modell, en ny, som du kan få provköra igen. Så, vi har en vann på 25 sekunder. Han ligger på 11 platsen med 25 sekunder. Och kommer med vann. Ja, Lidjan är ju en sak att lyckas.